ner. Tyst. Nu ska vi börja. Nu ska vara roligt. Det var skallepär där borta som tvingade hit mig. Hon sa att jag skulle få cola. Fick ett glas vatten. Ja. Om ni inte gillar mina skämt kan jag alltid skratta åt killen som kollar på sin telefon med farliga kepsen. Eller åt min mamma som står där. Hon är faktiskt ganska rolig, min mamma. För några veckor sedan när vi satt vid maten så helt från ingenstans så sa hon: Edgar, ett hett tips. Ha sex på köksbänken. Apropå ingenting. Och då, liksom, då sa jag så här: men mamma snälla, kan vi inte ha ett förbud om sex i köket? Hon bara, nej. Så de senaste veckorna har jag försökt hitta någon som är bland sex i köket. Men, eller på köksbänken för att vara mer precis. Ja, Sundsvall. Ni tror att det är så himla coola, eller hur? Det här med Norrlands huvudstad till exempel. Vem fan kom på det? Vi ligger knappt i Norrland. Vi har ju fått problem med detta. Vi har blivit nedbrända 3 gånger på grund av det. Ryssen vill liksom slå till Sverige där det känns. Men de vill ju inte bli trötta i benen när de går för långt. Sista gången var jag inte ryssen och det var ju Umeå som ville ha tillbaka sin titel. Det var det fortfarande. Kriget fortsätter. Jag har märkt att väldigt många som är söderifrån tror att det finns en dialekt som heter norrländska. Och det stör mig ganska mycket. För att om det fanns, då skulle det bara finnas 3 dialekter i Sverige. Norrländska, svealändska och götaländska. Och hur ofta hör man någon säga, oh shit, den snubben, han snackar så jävla mycket svealändska så jag fattar inte ett skit. Aldrig. Så då åkte jag ner till Stockholm till rättavisa dem. Och de verkade faktiskt vara ganska bra. Och sen åkte jag tillbaka upp hit och berättade om det här. Då sa de, va? Det finns ju viss dialekt som heter norrländska. Skäms. Har ni varit någon annanstans i Sundsvall egentligen? Har ni varit i Kiruna? Vilhelmina? Pajala? Jämtland? Har ni hört hur de snackar där? Det är helt jävla obegripligt. Och ni jämför det med sundsvallska. Sundsvallska är dock den fulaste dialekten jag har i Norrland. Men jag börjar gymnasiet nu och nästan alla min klass kommer från Timrå. Så sundsvallska börjar bli ganska fint i jämförelse. En annan sak som jag tycker är väldigt konstigt med stockholmska, det är, varför säger jag fjortis? Det kommer från ordet 14, hur svårt kan det vara? Fast de räknar säkert så också. De räknar säkert så här 11, 12, 13, 14, 15. Logisk förklaring. Jag börjar gymnasiet nu. Och det finns några saker jag saknar från grundskolan. Och det är rökarna. Vi har rökare nu också, men de är inte lika roliga. Typ de här två. De ställer sig bara utanför skolan igen hela tiden. Det är jättetråkigt. När man gick i grundskolan, då är de ju jätteroliga. För då sprang de att de gömde sig bakom gympasalen och matsalen. Och sättet de rökte på. Det är väldigt fantastiskt. Att de stod med ciggen gömd i jackan och tog munblås. Det är skitroligt. Och alla visste att de rökte. Föräldrarna visste för att lärarna visste. Lärarna visste för att kamratstöden hade tjallat. Det är därför de finns. För att tjalla på rökar. Det är egentligen en kampanj för att stoppa rökning. Det funkar jättebra. Det var extra gulligt när man gick i 6:an, 7:an och rökarna sprällde på sig 42 liter parfym. Och sen kom de frågan, rökte jag rök eller? Nej, det luktade som en bading på Axel och Berg. Orkade man här. Nu är jag börjat på Hedbergska och jag börjar få koll på mina lärare. Jag har till exempel en lärare i svenska och det första hon bad oss göra var att läsa en krönika av Marcus Birro. Och det var inte bara en krönika av Marcus Birro utan det var krönikan av Marcus Birro. Varför man inte ska lita på rullstolsbundna flickor. För er som inte har läst den, han skriver så här: jag gillar inte folk från Östeuropa eftersom att de är maffia. Jag gillar inte folk från Mellanöstern för att de är självmordsbombare. Jag gillar inte rullstolsbundna flickor för att de är smartare än mig. Och
alla är inte snälla. Då ska inte jag heller vara snäll. Ja, man tror. Då sjönk min respekt för min lärare. Efter man hade sagt, jag kan verkligen sympatisera med honom. Alla är inte snälla. Nej. Marcus Beer gillar för övrigt inte mig. Jag hittade hans bok i källaren och så tog jag ett kort på honom och så twittrade jag, hittade ett fynd i källaren. Har ping Marcus Beer då. Och så svarade han, vad gjorde ni i källaren? Och jag är så dålig på att ljuga så jag var tvungen att svara sanning där. Så jag sa, den hamnade där som att Erikshjälpen inte ville ha den. Och jag vill inte göra Marcus Beer ledsen för att han är ändå den mest missförstådda människan i hela Sverige. Men, vänta lite. Han är personen som missförstår flest, så är det. Och det är ju synd om Marcus Beer. Han står ju alltid i skuggan av sin storebrorsa Peter Beer som faktiskt är bra. Det kan inte vara lätt att vara yngre. Jag kommer också växa upp som Marcus Beer. Bli bitter, missförstådd. Jag har ju två stora syskon. Så att... Jag har en annan lärare i engelska som heter Carl Magnus. Shit alltså. Carl Magnus, vart ska man börja? Vi har några saker gemensamt. Och det är vad man sa det här. Om jag fick mina 5 minuter av fame, då skulle jag skjuta alla som var på Birsta. Och jag skulle skjuta dem utanför skolan 3. Så vi har ändå några saker gemensamt. Alltså de på Birsta, alltså shit. Visst är det att det mest besökta turistmålet i hela Norrland är Birsta. Det finns en dokumentärfilm om folk som spenderar sina somrar på Ikeas parkering. Det säger ju mer om urvalet i Sundsvall än vad det gör om urvalet i Ikea. Med tanke på att Ikea ser likadant ut världen över. Ja, förutom i Saudiarabien, för de har ju varianten utan kvinnor. Men... annars är det ganska likt. Men han har ju också andra smarta saker som man säger. Till exempel... What does it say om a suicide bomber's gravestone? Han var... Carl Magnus. It says rest in pieces. Liksom, apropå värld, man bara, ja. Och så skämtade han, på 11 september så drog han också ett skämt, han sa at the end of this lesson, I will blow you all up. Excuse me, that's kind of inappropriate. Yes it was, but I will still blow you up. Jaha, okej. Okay. Om man ska dra 9-11 skämt, då kan man dra bra skämt. Det jag tycker är roligast med 9-11, det var ju USAs reaktion. Vaha? Får de bomba oss? Jag trodde bara vi fick bomba. USA, om ni åker till dem och bombar dem och skjuter på deras civilbefolkning, då kommer de att skjuta tillbaks. Om man leker med elden så bränner man sig. Det kallas krig. Ni startade det. Ja. Sönsson alltså. Jag har ju växt upp här och det har ju präglat mig. Under hela min uppväxt har kommit fram folk och sagt, men din mamma hon är så bra journalist och din bror han är så smart. Din syster hon skriver så bra och så begåvad. Och så är det ju du. Vad förväntar de sig att jag ska svara på det? Ursäkta, jag ska bättra mig. Men jag hade ingen aning om att de var bra. Så alla fattar att min bror är smart. Han har glasögon. Fast är ju killen med öra kepsen också. Så att... Har ni tänkt på att alla platser i hela Sverige har så här fina små landskapsblommor? Typ Blåklocka, Tussilago, Forget Me Gay. Forget Me. Och vad har vi? Vi har gran. Vad fan? Gran är inte ens en blomma, det är ett fucking jävla trä. Vad för landskapsdjur då? Det är säkert en skvader eller någonting. Vem var det som kom på skvader egentligen? Ta två djur och bara tejpa ihop dem och påstå det nytt. Och så är det någon idiot som går på och försöker hitta fler. Till. Nej. Det känns så härligt att stå i rampljuset äntligen för en gång skull i mitt liv. Fast jag vet inte om Unga Magasinet räknas som rampljus.
Alltså vem som helst kan ju stå här. Alltså jag fattar inte mig på det med magasinet. Ni startade ett magasin för unga personer för att de ska ha någonstans att vara och inte vara ute och ränna. Men ni har stängt på sommaren. Och så kollar hon bort. När är det unga ränner mest? Ja, ah, hej. Jag skulle kunna acceptera Unga magasinet. Jag skulle till och med kunna gilla Unga magasinet, trots detta, om det inte var för era jävla lapputdelare. Alltså, jag sitter på skolan, jag har 1 miljon grejer att göra, skits. Förresten, jag går i musik och säger att jag har ingenting att göra. Och så kommer de fram och räcker fram en lapp och så säger de, vill du veta lite med Unga magasinet? Och jag bara, nej, det vill jag inte. Och ställer den här jävla muppen och pratar om det istället. Vad fan tror du att nej betyder? Jag vill inte veta. Fast vi har något värre. Nu tog hon kort på mig också. Så jag kommer sätta upp svarta listan, får inte komma in. Fast vi har värre lapputdelare på Hedvärska. Vi har ju Kristdemokraternas ungdomsförbund. De gav mig lapp där det stod, skaffa dig ett liv. Okej, jag fattar poängen, jag går musikestet. De har en poäng. Men vad är ju de egentligen? De står i en gymnasieskola i Sundsvall. Det är ut lappar för ett döende homofobpartis ungdomsförbund och tycker att jag ska skaffa